Ja, och välkomna ska ni vara till biblioteket i Rebbetuaröd. Och idag så blir det återigen film och det blir återigen lite kopplingar till Harryhausen. Det blir Stop Motion, filmen Mad God av Phil Tippett. Eller hur, kära kollega? Ja, jag måste säga redan nu att rent tekniskt i varje fall måste det vara nog världens mest avancerade Stop Motion-film. Ja. Alltså historiskt. Det tror jag, är jag det. svårt att tänka mig att någonting annat har gjort som har samma livet På den nivån. Jag tror ju att det kan ju ha varit svårare för x antal år sedan att göra sånt här. Därför att då hade man inte kunskaperna. Så alltså han, han, han är ju nästorn, Han är ju han som har utvecklat så mycket efter Harryhausens tid. Så att... Jo men det tog väl även han typ 20 år? Var. Ja det tog längre än så till och med. Han börjar ju på 90-talet under Robocop. Är... När han Jaha, spelade in Robocop så... 2, så, och jag vet precis vilka scener det är. Där är en sån stor stridsrobot-aktig typ som alltid man tyckte rörde sig lite märkligt när man såg filmen. Men det var ju för att den var stop motion och inte... Jaha. Mm. Ja. Som han Robocop slåss mot. Det är precis ja, den i... han var inblandad i. Så, jag trodde det var datoreffekter eller kanske någon mekanisk en contraption. Nej, det är, det är stop motion-figurer, den här stora... Och jag kommer inte vad den helt ja, stridsroboten. Den, den, den skjuter skjut, skjut mördare till ett helt styrelserum för att yeah. malfunction Eller ja, malfunction Den har sin egen uppfattning om rättvisan och rättvisa. han har mycket, mycket, mycket fin kommentar på att våld är fel ibland. Ja, precis. <laughs> <laughs> Nej, det är ju den som... Det är ju den han gjorde då i den filmen. Sen har han gjort specialeffekter i Star Wars och i, i Jurassic Park och, och sådana saker. Så han är ju en legend inom stop motion. Men han börjar ju lägga av där. Efter, eh, efter Robocop 2. För det var ju då datoreffekterna började komma på allvar eh, i den eran. Jurassic Park också. Så att eh, han... Och det var därför han la den på hyllan, den här filmen Mad God, i den eran. Han... Eh, han har inte hållit på i 30 års tid att göra filmen, men han har alltså... När han påbörjade och spelade in scener för ungefär 30 år sedan, tiden, faktiskt. Jaha, okej. Okay. Ja, det märks, jag menar... Ja. Det är så inåt helvete man kan Varje frame innehåller ju liksom tusen miljarder grejer. Det är en, en film som när du ser den... Nu har jag sett den två gånger och jag kan säga att man upptäcker verkligen nytt i den när man ser den någon annan gång som man tänkt tänkte på första gången. Alltså, små subtila detaljer liksom. Så att, ja, vad handlar den om då? Det är inte helt lätt att beskriva. Eller hur? Jag skulle vilja säga, och det här är faktiskt en anledning till att jag inte tycker om filmen på den nivån, narrativt. det handlar inte om någonting. Det är liksom bara en, eller ja den har väl en handling om man vill men. Mm. Det är mestadels en serie, vad kan man säga, groteska scener. Ja. Även om man inte, det händer ju saker mot slutet men. Ja, men så kan man ju tolka alltså, det. Så kan man ju tolka Jag har ja. läst på lite om tolkningar på nätet. Jag kan absolut se hur man kan tolka in saker och ting. Ja. I den filmen. Jag, jag kan, om jag tänker efter på en skilda scen kan jag säga att jo, men här krossas den här masken som en symbol för kristendomens införande i Sydamerika. Eller ja. Men på det stora hela så upplever jag att den är en fest för ögat. så att säga. Jag, jag upplever inte att jag... För jag tänker inte så. Det här är mer för folk som gillar modern, vad kan man säga, lynchstilen av filmer. Det säger det är drömskt, fast mardrömsrikt i det här fallet. Ja. och ja, vad handlar det om? Du har, du har säkert en bättre förklaring. Mig. Ja, Nej, men, jag det är en beskrivning av mänskligheten som han har som något syfte i det hela. Om en, en total ond eh, cykel som aldrig tar slut och som upprepas i filmen också. Det är det som sker, att det är ett cykliskt beteende hela tiden. Egentligen på alla nivåer, så att säga. Det är många grejer, det är små sena, subtila grejer om hur den här klockan som startar om och så vidare. Jo, det faktum är att Dan kommer fram med sin resväska till en massa andra resväskor Ja, man kan ju sammanfatta men, lite kort vad man ser. Sekvensmässigt är det en, en figur som kallas The Assassin som reser, sig, reser ner i någon slags helvetisk värld. Han reser från någon slags övervärld. Som, det är ju inte fint utan den ser rätt brutal ut också. Fylld med massa andra så som honom, klädda i samma typ av uniform som honom. Och han reser ner i någon underjordsvärld med hjälp av någon slags lina. Han hissas ner liksom. En klockan. Ja, en dyka klocka, ja precis. Och det är ju hans, det är liksom hans resa på väg genom den här världen för att den ska utplånas liksom. Och varför vet vi ju inte riktigt. Eh... Jag såg någon tolkning om att det här är... Det tog jag på Reddit i och för sig, så att det med en nypa Men jag tror man kan tolka det lite hur som helst. Men i vart fall, den tolkningen menade att... Uh, the Mad God i det här fallet är någon slags Abramit abramitisk kristen Ishgud gud som hela tiden försöker... Uh, försöker uh, ja, helt enkelt utplåna den hemska världen han har varit med och Men att skapa. Men ett av temina är just att det går inte. Nej, nej precis. Och att, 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 att labbet, la eller att så i slutet, öppnar sansa, upp, sansade rationella människor ändå. Jag fattar ja. inte riktigt. Jag, jag, jag har problem med det. Alltså det är en bra film på så vis. Men det, det passar inte mig riktigt. Den här det passar inte Anders. Nej. Men det, jag kan säga, det passar scener, mig det fantastiskt. Som. Det här passar mig fantastiskt. För mig är det här ett mästerverk. Jag behöver inte ha en, en klar, tydlig, vad ska vi kalla det? story som jag, där det är en poäng, utan jag, jag, jag tror jag nog glider mer in i den rent känslomässigt. Eh, det eteriska upplevelsen av eh, en resa in i något mörker som aldrig tar slut. Eh, och samtidigt en mystisk skaparkänsla som dyker upp i de här slutscenerna, inte minst med de här, det här slagfältet med kontinuerliga kärnvapenkrig på, eh, till exempel. Det är, jag får, jag får sådana, För mig är det liksom en liten andlig upplevelse den här filmen. Jag kan inte beskriva den på något annat sätt. Det är, jag, har, jag ser inte det bara som ett gäng coola, häftiga, tekniska grejer överhuvudtaget. Utan jag ser det som någon, en berättelse som jag behöver bara dyka in i om och om igen antagligen. För att jag ska liksom bena ut trådarna. Det är den, det är den känslan jag får den snarare. Att jag behöver... Jag behöver få se om den flera gånger antagligen. Inte för att jag tycker att det är ett måste, men för att eh, jag tror att jag kan upptäcka nya grejer och förstå mer och mer. Allt sånt. Men jag är ju också andra sidan en fan av nämnda lunch. Jag gillar saker och ting som är komplicerat på det viset. Eh, som inte är enkelt för första titeln, så att säga. Storymässigt. Nu mm, får du mig att låta som en idiot. Jag kan också, <laughs> <laughs> också stå ut, ut med lite komplicerade saker, men det här för mig är liksom, det tippar över till ändan Ja det händer groteska saker hela tiden. Visst kan jag väl hitta en röd tråd, men jag har liksom ingen lust. Min hjärna vill inte greppa kring en morgon. Nej. Jag har nog med min egna drömmar liksom. så att, Nej, jag misstänkte att du inte skulle det gilla liksom... det här. Att jag har märkt det på många andra saker när vi har pratat. Jag tänkte att det här gillar nog inte Anders. Men jag tänkte ändå att det här ska jag tvinga på dig att se. och inget annat så tänker jag att du kommer uppskatta den rent visuellt för vad du ser. Det är tekniska. Ja, jag för rent tekniskt den ju... Det var ju som... Och det var ju som jag säger, antagligen det är absolut bästa som någonsin kommer att göras i Stop motion. Ja. Så att, så är det Och eh, jag kan väl uppskatta en del groteska scener, men överlag så... Nah. Nej, Jag är ledsen alltså, jag vet att du har, hade en religiös upplevelse av en film. <laughs> men Nej, så var det ju för mig. jag inte att den, här, att den här skulle gå hem och dig jättelätt. Jag tänkte att det blir en överraskning om du faktiskt säger att du tycker om denna. Eh, för... Jag trodde ju först att det skulle vara något mer Lovecraft-utordnat, men det här var ju liksom bara... Filmtippets inre yes, yes. värld ut, yeah. utspydd på skärmen och så kräks någon i hans mun. Liksom. Det här är ju mer, äh, äh, vad heter han, Westerberg på, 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 på knarktripp. Liksom. En ja, dålig, sned, en snedtändning. En, en, <laughs> en på Westerberg är det snarare. Bengt Westerberg, äh, vad, vad heter han? Jo. No. Ja, du gamla pannkakan. Ja, du menar pannkakan och kompani. Mm. Ja, precis. Ja, den är ju, det är som en, en riktig snedtripp på, snedtrip på steroider med honom. Ja, men jag tror, det som retar mig, Mest är nog inte så mycket att den är svårtolkad, utan att den är så jävla i 120. Liksom. Man hinner knappt blinka förrän de har gått ifrån att barn krossas till bulver, till att någon anonym skärdlös arbetare blir uppäten av ett bajsmonster. Eller whatever, liksom. det ja. liksom, it, it goes on and on, jag hinner liksom aldrig slappna av. Så. För mig är den, eh, jag skulle nog kunna jämföra den mer som att lyssna på musik. Eh, det är ja, okay. snarare så jag ser filmen. Jag eh, behöver inte förstå vad kompositören menar med allting och varför gör, utan jag kan bara sitta och njuta av det så att säga. Det, det, det är bara, det är vissa små krokar gör att jag ändå känner att här är en, här är en, här är en ganska tydlig story, men den är, den är inte tydligt förmedlad så att säga. Nej, men ja, nej, men jag för just bara just, just, just det visuella mediet så jag, min hjärna, jag vill inte så att jag inte pallar, men jag har liksom nej. inte den. Nej. Jag har inte den inställningen. Ska jag göra sånt då ska jag lyssna på musik eller läsa böcker. Men ja. inte i film tror jag. Jag är, ju, jag är väldigt så visuellt betuttad. Så jag uppskattar jättemycket att den, att den kommer. Medan jag kan, jag, jag kan på samma sätt må fysiskt illa av folk som bara ska sitta och pladdra i ord en massa. Och jag känner att jag, som en del av de berättelserna vi har lyssnat på och prat, läst som har varit bara en massa ord. Där har jag känt jag att jag, jag vet inte varför vi lyssnar på det här. Till exempel Edgar Allan Poe. För mig var det bara fruktansvärt. Ja, det fruktansvärt. jag mer om det, så. Det, det säger väl något? Vad sa du? Ja, det var jag mer förtjust i än du var. Yeah. By, by shot, det, yeah. det säger väl något om skillnaden mellan de två skäggiga. Ja, bakraten. precis. Ja. Nej, så att jag, eh, jag, jag... Och jag är också... Eh, jag kommer från bakgrund där jag verkligen tycker om sådana här saker som eh, vill se i pannkakan och liknande saker. Jag har alltid älskat det och alltid tyckt att det är så fånigt att folk tycker att det där är... Oh, det är så hemskt och man såg som grejer. Nej, det var fantastiskt. Ja, det Jag så måste vara helt ärlig här och att jag kom... Jag, jag minns inte om jag såg det skiten faktiskt. Jag har Nej. liksom ingen åsikt alls om det. Jag har väl säkert sett det, men jag, ja, jag minns du... inte att jag har någon... Ihåg, jag vet att folk är traumatiserade, men jag vet inte varför. <laughs> det var ju att det var en ganska obehaglig gestalt, den här Storportäten alltså, Det var ju liksom inte, inte barnvänligt egentligen, utan det var en ganska obehaglig... Nej, men det var väl på den tiden också, då man kunde få för sig att slänga ut lite tuttar och sex. Och gud, vet, ja, år, ja. Liksom. Absolut. Och framförallt våga skrämmas. Alltså, vara, vara läskiga. Det är du ju aldrig någonting för barn idag. Idag är ju allting ja, det ska vara väldigt... Den där hatt med kuk eller vad det var, men annars vet <laughs> Ja, precis. Nej, men idag är ju allting betydligt mycket mer snällare egentligen. Man vågade liksom utsätta barn för... Ja, det är klart barn ska ha lite trauma. Det är helt okej, okay, liksom. Eh, välkommen men till som Harvard, tycker Du som har barn, tycker att det är en bra filosofi att barn får lite... lite Verklighet, ja. Barn får utsättas för mystiska saker, absolut. Det kan... Skulle du utsätta en femåring för God, eller lite mer fem Men en femåring skulle du inte fatta vad det är den tittar på. Alltså, alls. Det skulle bara vara en massa, det är möjligt att man skulle tycka det är lite såhär eteriskt spännande, men jag tror inte man skulle riktigt förstå vad det är man ser på det viset vi gör. Alltså de här små referenserna till sex och könsorgan som är, alltså, det tror jag inte, barn uppfattar inte det i regel på samma sätt som vi vuxna ens gör. Så ofta är det vi som projicerar våra, liksom, bilder på barn, medan barnet tycker bara det roligt, en snopp liksom. Medan en vuxen åh vad snuskigt! Liksom, du vet, den attitydskillnaden syns så tydligt. Ja, fast jag tycker det är jätteroligt med en snopp också. Ja, ja. <laughs> <I> <laughs> absolut, absolut. Men vi kan göra större associationer av det hela. Ja, det gör inte regel små, små barn, utan de, de tycker mer det är roligt och skrattar liksom. Kiss och bajshumor ja, men... liksom. Nej, men alltså jag, såg ju, jag, jag kan göra tolkningar efterhand, som till exempel den där scenen i början där uppe öppnar ett rum och så sitter det en eh, skyltdocka och, och tar på sig själv, en apa som håller på att Det kan man ju tolka som det här kemoparfymiska Parfymiska... Nej, yeah. Industrin som ploggyra. Men det, jag, kan, jag kan se saker i filmer jag efter. Men jag, jag, ork, jag orkar och vill liksom inte. Det jag jag tror känner. att du försöker, om jag får bara komma med en tolkning. Jag tror att du försöker tolka, tolka den för mycket. Det vill säga, jag tror du, du, du blir lite så, stöter på patrull för att du försöker förstår den för för mycket. Det handlar inte om att jag förstår den bättre än dig, utan det handlar om att du försöker förstå den för mycket. Jag tror det är det som händer här. Ja, jag, är jag, liknande, att... jag kan bli lite liknande med vissa eh, språkliga saker och jag hatar då när jag möts av en vägg av ord istället. Mm. Eh, just, just. Jag vill ha konkret i, i, i mina berättelser och mina ord. Och du vill ha ha konkret kanske i, i, i den här berättelsen. Alltså att vi har stött på lite olika Jo, men jag är också, jag har faktiskt svårt att se filmer egentligen, nu när jag börjar se filmer med dig. Ja. Min, min rastlöshet, den tjuter och spelar ja. dragspel i huvudet när jag ser på filmen. Så är det <laughs> ja, jag, jag har nog insett det. Så att jag ska, jag tänker att, när, då har ju jag på lagen en hel del filmer som kan utmana dig väldigt hårt på den punkten. Det ska bli spännande att se vad du till exempel tycker när vi beger oss till de östeuropeiska filmskaparnas bildspråk, för det är inte, håller inte en i handen vad gäller... Eh, alltså ja, man... men som hämt ska jag se till att hitta lite tjatiga... Jag funderar på en fransk kille, Guy de Moplesant, det. Ja. det är ju <laughs> så... så att eh, man kan säga vad man vill om hollywood ralier, men de håller en i handen och berättelserna är oftast väldigt enkla att hänga med och de är väldigt tacksamma och väldigt... berättarstilen är väldigt så... Men jag, jag men tycker alltså, inte om Hollywood heller, så att jag vet inte, Ja, men du blir åtminstone det. oftast inte, du tappar inte det du pratar om där, fokus. Jag vet precis vad du menar med det här med att man känner att man börjar titta på någonting annat. Man är inte intresserad längre, liksom. Fokustappet. Eh, ADD-tappet, ADHD-tappet, liksom. Ja, men det är lite så. <laughs> ja. I, I böcker och i, i musik, i, i synnerhet böcker, kan jag, kan jag gå min egen takt, liksom. Men just det är ju... Den tar in i handen och hoppar ner i helvetet. Ja, och du menar liksom. så, ja. Du kan inte... Du, du, det är tempot, så. Men jag tror återigen att om du hade tittat på filmen som om du skulle lyssna på bara en, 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 och, en och en halv timme lång musikstycke. Så tror jag att du hade nog inte tänkt på det på samma sätt. Alltså, det är möjligt. Det är möjligt. Uh, den, Men då, då kan man ju argumentera för att du hade kunnat göra samma sak med Edgare &amp. Poe, eller hur? Ja, ja. Absolut. Absolut. Visst är det så. Uh, och då är det, ju, då är det ju... Om jag hade ju gått in med den infallsvinkel mer att... Men å andra sidan, en film lämnar ju en med åtminstone ett visuellt intryck oavsett vad, eller ett ljudmässigt eller någonting annat. Medan en bok, om du inte kan komma in i vad den handlar om, då, då, är, då är det ju inte mycket kvar. Alltså, det, är ju, det blir ju svårare där. Alltså, om barriären inte tas igenom på något vis alls. Ja, men då är det väl samma för mig. Jag tycker att bara audiovisuella intryck är liksom inte tillräckligt. Då kan jag lika kan jag se på det i bitar, men inte en hel film. Det, det... Ja, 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 du menar, ja, jag förstår, men jag tycker inte riktigt samma sak, för att om jag, alltså ord på papper är ju aldrig vackert. Alltså det kan du inte gärna påstå, eller hur? Nej, jo. Alltså inte... bara ord, bara ett ord, om jag skriver bara ett ord och inte har någon... Inte gjort någonting med det, liksom. Jo, inte... jag kan, kan fastna i ord hur de låter, hur de uppfattas, hur jag tänker på dem. Men det, alltså det finns ingen poäng, det finns ingen mening med det. Jag har bara skrivit en massa slumpmässiga ord på, på ett papper. Ja, men jag kan tycka det är vackert ändå. No. Okej. Okay. No, nu, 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 nu låter jag självmotsägande, men det är verkligen skillnaden med det för mig. Också. Jag vet, det. Okay. Så det. Ja, nej, jag, jag måste åtminstone ha en poäng bakom orden. För mig är, visst kan vissa ord vara vackra, men för mig är det liksom... Det är inget visuellt för mig med ord, utan jag, jag tänker i ord. Ord tänker jag i ord. Jag tänker inte i visuella grejer med dem. Så att mm. jag gör inte den visuella kopplingen. Men det visuella grejer tänker jag väldigt visuellt. Så det, det blir bara liksom det visuella. Ungefär som med musik för mig. Jag lyssnar till exempel nästan aldrig på texter i musik. För jag kan inte göra det samtidigt som jag lyssnar på musik. För jag lyssnar på musiken. Så för nej, mig... jag, ja, det, är, det är lite olika ja. för mig beroende på... Beroende på musik ja, det så. finns ju undantag för mig också. Och, och kontexten, men. Ja. Men Sorry. i det stora hela så är det så. Ja, nej, så den här filmen lämnar oss väldigt delade. Det är ju, det är ju spännande. Det Ja, jag tänker det borde finnas någon film som är lite mellanting som vi kan bägge uppskatta. Har du någonting på? Ja, men jag tror ju att vi, har, vi har uppskattade ju storfilm innan. Nu såg vi en väldigt lång storfilm i form av Lawrence of Arabism. Nej, alltså, Jag tänker lite, lite galnare filmen som ändå inte är fullt så jävla... Jaha, total. ja. Du tänker så att den här, var, den här var lite för... Ja, vi har ju gemensamma filmer, det, det, håller jag, det vet jag. Och Det ska jag här. nog kunna tänka ut, att visst 17 finns det filmer som är lite smått så här... Inte för att vi nödvändigtvis måste som en sån film, det är lika bra i podden att vi inte håller med varandra, men bara av ja. ett allmänt intresse. Liksom. Alltså en en typiskt exempel på en film som inte är lätt att hänga med i, mm. men, och den är väldigt filosofisk, det är ju Stalker, alltså mm, Det har jag sett, men jag förstod den inte. Jag har gett mig fan <coughs> på att se om den någon gång, då kanske mm. förstår mer. om den. Det är min. Jag såg den som tonåring när jag inte alls var förberedd för sådana ja. saker. Så, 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 så. Det kan ju vara någonting att jag, typ, jag, har upp. Jag har, jag har lite tankar kvar där sen, sen många år tillbaka som jag kanske kan återkomma till och revidera och så. Ja, ja så. precis. Absolut, vi tar lite, vad heter han, inte Tchaikovsky utan... Ja, precis. Och eh, han, har ju fler, han har ju Solaris också som också är en science fiction-berättelse som han har filmat. Jag är vaktbekant, den ska ju vara riktigt tung, även i en bokform. Och så. Ja, och den är ju, där är det så många, det har jag faktiskt varken, eh, jag har inte tagit del av någon, men alla säger ju att boken är betydligt bättre än filmen. Okay. Uh, I det fallet. Uh, tung bok, men betydligt mer begriplig än filmen. B filmen är mest... Jaha. Mm. Liksom. Sen finns det ju får jag bra... Ja. Jag ska väl välja någonting till nästa vecka, så nu får jag lite, nu får jag lite inspiration. Här. Ja, ett annat exempel på en, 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 en skillnad där, där bok, skillnaden mellan boken och filmen är ganska stor, men bägge är bra, det är 2001. Uh, den, det är Stanley Kubricks mm. film. Jag kan inte låta dig göra det. Nej. Precis. Den är ju, där är ju boken väldigt mycket mer, alltså boken är väldigt konkret och rätt fram med vad som händer. Filmen är superflummig och knacktrippig i vissa saker. Och det beror på att Kubrick kunde inte, han kunde inte skildra de här grejerna som han ville visuellt. Så då, då, då var han ju om det helt och hållet, har jag förstått det som. Mm. Så att han, han bestämde sig att den här resan som man plötsligt gör eh, i boken till en annan värld, liksom, den, den fanns inte teknik att filma 1968. Mm. På ett sätt som Kubrick som var perfektionist. Alltså, men om, du, om du har sett 2001 så vet du att den är väldigt snyggt gjord. Alltså det är en snygga specialeffekter och snygga miljöer och alltihopa. Banbrytande visuellt är den. Och med den nivån han satte, om vi då jämför med andra såna här science fiction-filmer från guldåren, 50-talet, sådana saker som var mycket sådana fåniga effekter med saker som hängde i linor och grejer. Och ting. Sånt accepterar inte Kubrick. Han hatar sånt. Han avskyr mm. ja, det. Vi, vi, vi kan ju ta förra veckan, eller för, senaste filmen vi ja. det var inte direkt Kubrick-nivå. Nej, och det var ändå man gjort tycks... av Harryhausen ju. Ja, just det. Ja, Mästaren på stop motion grejer, alltså du förstår. Men sånt där accepterade inte Kubrick. Han, han, var mycket, han hade en mycket högre liksom, nivå. Vad han ville ha saker och ting. Och ja, de har ju sagt... Han... Ja? ja förlåt. Nej, men Nej. de har ju påstått att Kubrick ligger bakom månlandningen. Ja. Att han filmar en han studio. Alltså, det, det är ett galenskap i sig. Men det säger någonting om hans rykte, så att säga. Om hur... perfekt hans kvalitetsrykte, vara. ja. Absolut. Ja, att det... Han, det fanns ju ingen annan som skulle kunna gjort det visuellt. Förutom honom, 1968. Det är ju så. Om man gjorde specialeffekt av det hela. Så att om man nu ska välja en regissör som hade förmågan att kunna skapa månlandning så skulle det, vara, skulle det ju vara han. <laughs> I så fall, helt klart. Vi, vi ska ju återkomma någon gång om ett specialavsnitt om sådana här saker med ja, konspirationsteorier och aliens och judar och, och så vidare. Ja, ja, hela, hela paketet. Så att, ja, det är alltid judar i grund och botten, men det kan man ta ja, Det blir det, eller ödelfolket, eller samtidigt bägge saker. Ja, men de är judar. Och, ja, och Illuminati får vi inte glömma heller. Eller hur? Ja. Det... Fast de har väl inte kopplats till judar så mycket? Det är väl en helt annan konstellation? Jag vet så, inte. Det är ju Vatikanen de är lite kopplade till, vad Är det inte det? Ja, alltså Ett de fanns ut. en gång på riktigt. En, en ja. samling filosofer och så, som samlades för att diskutera upplysta saker, men de blev senare upplösta. Sen har det dragit iväg liksom. Man, vet, man kan inte se framför sig, här har vi en, ett gäng eh, snubbar i antikens Grekland som bestämmer du kom hem till mig så äter vi lite oliver, ja jag kommer hem och så. Vet, och Nej, så plötsligt... alltså, det Ja. Det var på 1600 talet Ja, ja, men klubb. skitsamma. De, de Kontexten, det är inte jätteviktigt. Det viktiga är poängen <laughs> är att här snackar vi en här klubb som blir mystisk. För att de bara vill skildra sig mystiskt, så plötsligt är det så mycket mystik kring det. Och sen ser det bara egentligen bara ett gäng gubbar som sitter och skrockar någonstans. Liksom. Ja, men så tror jag det är med många sådana här sällskap. Frimur, <laughs> ja, ja. Tempelorden av den högsta graden. De, de, de träffas, de har lite trevligt och så lite kul och liksom. Ja, men så är det klart det. Det är klart, allt vad det är. Det är gubbklubbar. Uh, det så. finns i och för sig kvinnoklubbar, jag tror, ja. vissa har ju, men det är de, det är väl, i sådana fall sitter väl de och dricker och har det roligt också. Jag har aldrig så varit på sån middag. Men och dricker de inte för med. att de är nykterister så sitter de och har, jag vet inte vad man gör då. Jag, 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 är inte så, jag är inte så bevandrad i den nyktra världens festligheter, men jag tänker att man kan sitta och ganska trevligt ändå. Då med, faktiskt. Ja, jag menar, arabvärlden har ju ofta fester. Ja. Det verkar ju gemytligt med lite dans och lite... Då har de ju ja, magdans och, och sådana här saker. <laughs> Till våra äh, arabiska lyssnare kan man säga att vi vet inte riktigt vad ni gör på era fester, men Nej, vi, det är säkert magdans någonstans. Det tror jag också. Någonstans det bör det vara magdans, tänker jag. Ja, ja, om det inte är så bör ni införa, absolut. Ja. <laughs> ja. Men eh, från, eh, från eh, galna gudar till magdans då. Eh, så att, eh, ja, nej, men, eh, man kan ju säga så här om Mad God, det är ju inte en film man bara säger Åh, oh, se den, den är jättebra! Jag skulle aldrig säga så, därför att jag vet ju om att nio av tio människor skulle bara säga Vad fan var det jag såg precis? Skulle de säga. Mm. Eh, men jag skulle inte vara säker på att jag vet att alla människor som jag fördomar om inte skulle förstå. Eh, att de inte skulle uppskatta den, för jag vet ju om att det beror på vilket infallsvinkel man har när man ser den. den är ju... Ja, jag drack ju lite vin, jag vet inte om det ja. var en bra idé eller inte. Jag Nej, inte om, du blir, ett, om man blir lite trött kanske, då är det inte sådär, liksom. Så Kanske skulle ta någonting mer aggressiv gin eller någonting som du blir lite uppstimulerad på fel sätt kanske. Men mm, jag tror, jag tror, jag bör nog fan röka någon hemsk svamp om man ska riktigt uppskatta den filmen. Gud ja, då kanske du verkligen... Du då då, jag väl kvar, då, kör, då körs den på repeat i sex timmar och sen får de hämta mig med... Ja, med tut -tut. Ja, precis. <laughs> jag skulle få en tröja, Anders. Ja. <laughs> ja, ja, nej. Men det, nej, det här är ju, när folk ibland frågar mig, är den bra, ska jag se den? Ah, jag vet inte om jag vill rekommendera en film jag älskar till alla. Det är inte säkert, därför att jag vet om att vissa saker är det som jag som kanske är... Nej gillar. men det gäller ju för mig också böcker och texter och ja. musik i synnerhet. Herregud, jag skulle inte rekommendera Meshuggah till min far till exempel. Nej. Jag tror inte han skulle, slappna av om man säger så. Nej, nej, jag blir däremot avslappnad av riktigt sådana här brutal, hej kom och med mig ja. industrimusik. Så att det är, är inte det där. Ja, nej, men det, Hur, det, jag skulle vilja säga så här, om man kan föreställa sig en, en, en film utan behovet av en tydlig story att hänga med i utan man kan se den som kanske en musik eh, rave upplevelse helt hysterisk visuell då eh, är Mad God helt klart. Eh, ja nej jag skulle vilja jämföra med droger apropå ja. svampar. Det, det är som blir en biljett ser jag med en mycket lustigt och så vaknar man fem timmar senare i Avesta naken. Liksom. Ja. Det är en sån film. Ja och Där sen vi... så har jag ändå känslan av att filmen har lite story i bakgrunden mer än vad vi nödvändigtvis fattar vid första anblicken och den saken gillar jag. Alltså hade det bara varit fullständigt slumpmässigt, bara random bilder utan någon som helst, som helst, alltså story eller fi, då hade jag nog inte uppskattat lika mycket heller. Men jag har en känsla av att jag vet, där är ju lite story som är tydlig men där är mer nyanser. Precis som med David Lynch, där finns grejer bakom det första. Alltså Nej, jag tillhör ju med skolan som skiter i vad, det som skapade verket gjorde. Det, det som jag bryr mig om är att jag tolkar det. Men David Lynch som vi nog antro, antro, troligtvis aldrig kommer att djupdyka ner i så mycket eftersom du har uttryckt ett visst sån negativitet angående honom. Så uh, kan mm, man ju säga att det är ju klassiker med honom att hans filmer inte håller en i i handen alltså att man efteråt kan sitta och tänka What the fuck, varför, va, vad händer, va? va? Liksom, den känslan lämnar jag ju ofta, liksom, varför, va? är de döda? Du vet, den, man förstår ingenting liksom? Sen kan man i <laughs> efterhand när man går ut får, jaha, vänta. När man bara får en liten ledtråd av någon smartare människa än en själv som hjälper, så var det för mig med Mulhullan Drive. Har du sett den filmen? Uh, nej. Nej, men den är väldigt, Tull. väldigt, återigen väldigt lynchig i den bemärkelsen att man fattar liksom inte plötsligt varför saker och ting är sådär innan man inser att alltihopa som du har sett på är en skildring av en dröm som aldrig skedde hos två människor som hoppades på att slå igenom i Hollywood. Du vet, den grejen, när du får den förklaringen så bara... Öh, äh, jaha! Och då bara blir allt jättetydligt. Du vet, men du... du... Ja? Då har jag en fråga till dig. Tycker du att det är värt att man behöver först i en film filmen, och inte förstå någonting i tre år och sen den? Liksom... Jag behöver inte förstå en film första gången jag ser den. Jag kan, jag kan acceptera att, ja, okej, okay. det här, jag, jag bara får känslan av att det inte är total rappakalja. Du vet, det här är, det här har ingen poäng. Alltså, då blir Nej, men det är, sådär... det är, poäng. Det är ja. lite det, jag, jag, jag kan absolut se någon slags röd tråd under allt mosande av skalbaggar och gud vet allt, i Mad God. men... Eh... Ja. Jag, jag, ser, jag, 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 jag har ju ofta problem med att säga någonting alls sånt i vissa filmer som Lynch och så, så att, jag vet inte förstår. Ja, nu hörde jag inte. Jag har liksom ingen när du... Jag tänker snart, det kommer en frälsning när jag har tänkt på den i, i tre månader, men jag tänker inte ens så. Liksom. Jag tänker bara nej, faktiskt. Ja, ja. Så att, ja det ja, nej, jag, jag, förstår, jag, jag förstår. Jag känner igen din barriär och jag har samma då med text som är skriven på helt fel sätt. Är det helt fel språk mm. så blir det som en barriär som jag för jag, då vet jag att då måste jag bara anstränga mig för att ta igenom den hela tiden. Men där finns ju andra sidan alltid en berättelse bakom. Det är inte så att eh, Edgar Allan Poe är det minsta obegriplig. Alltså, det här är ju en klar och tydlig berättelse. Det är bara det att där är den barriär för mig som är väldigt jobbig att ta mig igenom i form av. Språk. Du har samma hjärnfilter som jag fast på andra medier. Ja, nedre. absolut. Eh, visst är det så. Men i fallet med Mad God, så jag är jag inte säker på att det finns en det är inte hundra att det finns en jättetydlig berättelse, men jag har känslan av att det finns mycket mer än vad man ser vid första anblick. Och den grejen gillar jag. Har han, han uttalat sig helt typ själv om filmen han sagt någonting om? Nej, eller. det intressanta med honom, det här läste jag också, det glömde jag säga i början, det är ganska intressant med honom. Han, på slutet av arbetsprocessen med detta, så fick han ett nervsammanbrott och blev, blev intagen på mentalsjukhus. Jag är inte förvånad. Nej, det, och, och, och det, jag tycker det, det känns ju fantastiskt på något vis. Hemskt för honom, men fantastiskt i kontexten av berättelsen att här har vi en helt galen berättelse titulerad Mad God och det skapar hamnar liksom lite på hispan en stund. Det är så, jag, jag blir nästan lite lycklig i det bisarra i det hela faktiskt, för jag känner att, ja. Tror du att det skedde för att han utsatte sig själv för filmen eller för att filmen är någon slags utkräkning av hans begynnande sammanbrott, eller och jag, jag vet inte om det kan bara vara så, det kan ju vara sån en jäkla enkel grej som att det här är en jättehård arbetsbörda att skapa en sån här ja, film. Han äh, gör ju väldigt mycket själv i den. Han ligger ju bakom allt från dockor till filmning till, alltså, du vet, allt. Och ljussättningar som är superavancerade och han har ju, ligger ju bakom den här tekniken som heter GoMotion som är en speciell sorts stop motion-teknik där man skapar så att det fejdar in mellan rutorna lite mjukare. Så det inte är inte så no. stiltig eh, stop motion som det kan vara annars. Ja, just då, just då. Uh, jag, jag tänker på, du har ju rekommenderat att jag skulle se de här klassiska filmerna där skelett kommer yeah. i marken för det Hercules. De är ju väldigt så här... Burp, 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 liksom. Precis, och det är ju folk som har gjort om dem med hjälp av modern teknik och AI så att de har mjukare flöde eh, ja, okay. cool. i, i bildrutorna. Eh, och det, det, det ser ganska coolt ut faktiskt. Alltså, den här 60 frames per seconds grejen det, Skulle du då, säga att, eh, vad hette han, den här första, Housen någonting? Här är Housen ja. Här Housen, skulle du säga att han ville nå dit, men han kunde inte eller var han nöjd med hacka hack. Det fanns inte den, alltså, den tiden, det här är ju teknik som kräver vissa grejer innan du kan göra vissa saker. Det är, det är helt enkelt inte möjligt alltså. Mm. Det är ju samma, det är samma då med Kubrick, det fanns inte teknik. Så att... Därför kunde han inte göra 2001 riktigt så som samma som... Boken skrevs ju parallellt med... Eller till och med lite efter. Alltså vet, det var en sån här samarbete med, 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 med författaren. Så att, eller om den var, boken var klar lite tidigare. Jag kommer inte ihåg exakt. Jag vet bara att det är väldigt tight liksom intill varann. De görs. Men jag vet bara så mycket att det är ganska tydligt att han kunde inte göra de här grejerna. För de är spektakulära. Så en ny 2001 hur hemskt helgerån det är att säga med tanke på att det är en av science fiction-filmernas storverk, alla kategorier, vore inte kanske helt dumt ändå, därför att boken är helt annorlunda i storyn. Alltså. När jag vill sitta här och tänka att, vi ska, att, de, att man ska göra moderna slipade versioner av sådana saker som vi såg här sistens, du vet, rymdmonster med Verkligen lägga ner tid på det, det hade ju blivit mycket bättre. Det hade varit lite coolt, ja. Sen är de lite tunna i historierna, många av de här... Jo, man kan, ju, man kan säkert lägga till någonting om... Jag vet inte, förtryckta rättigheter eller något som man brukar... Ja. Man, <laughs> jag vet inte hur, exakt. Precis, så är det ju. Någon ekologisk koppling. Ja, ta lite den här... Uh, Jurassic Park-grejen med lite Greenpeace, då blir nog bra. Men jag tror, säga. Jurassic Park lever ju och frodas i allra högsta grad med Jurassic ja, World-filmerna. De är ju igår, Han är fortfarande konsult på dem, filtippet. Han är, Aha, okay. han är... Men det vet jag, han kan väldigt mycket om hur... Eller kan och kan, men... Han, hans sätt att tolka hur dinosaurier och sånt rör sig. Eh, han är ju naturligtvis, som han är en sån animatör, så, så är, det, är det väldigt viktigt för skapare, eh, även av datoreffekter idag faktiskt. Ja, han måste ju ha en väldig känsla för... Um, som du säger, rö, vad kallas det? Rö Rörelserologi? Ja. Kinosologi, ja. det Ja. Ja, så att... Nej, nej, han är ju fortfarande... Han är ju gammal nu, men han är ju... Han är nog fortfarande delvis aktiv. Han har ju en uppsjö priser för specialeffekter naturligtvis. Och alltså så, han är ju, ja, väldigt hyllad på alla sätt och vis. Så att, ja, men jag tror ingen människa kommer att göra om med den här filmen. <laughs> en sån här film, det är nej, för mycket det är så jobb. Klassiskt. Nej, men bara det, man måste ju vara en säregen person. Det här är verkligen en produkt av sin tid och hans generation och allt möjligt. Det är ju så mycket, och jag tycker det är så uppfriskande att se någonting som inte gjort i en jäkla dator. Alltså jag är så glad över detta att jag vet att det här är inte gjort i dator. Vissa och annan mm. visuell effekt kanske här och var är skapad med hjälp av lite alltså dator eh, säkerligen. Men 99,9% av det vi ser är ju faktiskt rena, eh, eh, ja men det är rena liksom top motion, för kamera som fotar av sig. Så att bild efter bild efter bild efter bild, han flyttar en liten så hade jag sett den utan att veta att det var Stockholm Orson, hade jag trott att det var AI. Eller inte AI, men datorgenererat ja. faktiskt. Någon, nej, nej. Man, man vet att han har suttit på sin lilla kamera och flyttat på små figurer. Och så har han använt sig av olika kameror som fotar i olika vinklar, så att du ska få stora perspektiv och små perspektiv. Och, och ljussättningar som är jätteavancerade. Så man vet ju vilket jäkla pussel han har haft med detta. Ja, inte tror nog att tusen har tid. Ja, och en budget på bara 130 000 dollar. Kickstarterprojekt, minsann. Mm. Det. Han fick finansierat på det viset. Det här är ingenting Hollywood går in. Men han drog ändå in 300 000 dollar på den. Någonting sånt. Så att den gick ju mer, den gick runt. Faktiskt. Men han kan väl inte ha tagit kickstarter från början? Om typ nej, nej. Men då. du vet, det här låg ju nere som sagt i 20-25 års tid. Det han går, Jaha, hände ingenting. Men sen lade han la den på hyllan. För han trodde att stop motion-eran var död. Men så var det folk som sa åt honom. Du, ska du inte... Det här är ju lite häftigt ändå. Det börjar liksom bli lite inne nu igen. Med sådana här retro grejer och sånt. Och då, och den har ju blivit en succé. Den är ju jättehyllad filmen. Alltså den har ju jättehöga betyg överallt. För alla är ju så impade för att någon kommer och visar den här gamla bortglömda tekniken. Om inget annat. Även om man inte uppskattar storyn så har ju de flesta uppskattat hantverket enormt. Liksom. Ja men det, vi kan väl avsluta på den punkten att jag gillar själva hantverket. Ja. ja, hantverket det är, ju... är ju... Alltså det är ju... Ja, men det är ju... samma vis som jag uppskattar de här medeltida målningarna. Där man ja. ser jävla som skiter ut sin och håller på. Det är imponerande gjort. <laughs> ja, precis. Ja. Gud. Även, även om jag inte förstår hur med medeltida människa kunde se något vettigt i, i tavlorna. Så att, absolut, absolut. Ja. Det var en konstig analogi, men du förstår vad jag menar. Ja, jag förstår vad du menar. Ja. <laughs> <laughs> ja men då har vi pratat en lång stund om Fill ja. galna gud. Och jag tänker ja. att vi ska runda av nu här så att folk får lov att fortsätta med mer icke-galna saker. förberedelse för påsken och fastan, om inte annat. Påsken och fastan, det, ja. Absolut. Det, ja, det är nästa vecka. Det är dags. Det är är dags. det nästa vecka? Jag, va? Nej, vänta. Nästan, nästa. blir. Men ändå, man ska ja. man förbereda sig för Jesus så gäller det att börja i tid. Det är så gammalt. Ja. Ja. Så är det. Och är man, vill, man, vill man sätta ribban på ett galet ställe kan man göra det här med filtippet då? Om man är på den nivån. Liksom. Ja, och gå från Mad till eh, evangeliet. Det vore en jäkla resa. Ja. ja. Då, då slängs man verkligen mellan yt ytterligheter. Men det är ju inte <gård> jättekonstig resa att gå från Mad god, till exempel till påskharar och sådana här andra udda saker och ting som springer och lämnar ägg. Det är inte helt... Det är ungefär samma knäppa nivå. Lite grann. Ska jag, nu vilja posta. jag vet inte hur fan ni firar påsk där du bor, men okej okay då. Påskharan och ägg. Påskaren som kommer lämna ägg. Jo, ja. men jag tänker, jag ser framför mig en mycket absurd, när påskkarorna tar fram en machete och börjar röjla sig. Liksom. Ja, men jag, jag tänker om du bara sätter det i kontexten. Påskkaran lämnar ägg och Jesus spikar upp på ett kors och folk ska dricka hans blod. Börjar du stapla ut allt på det viset så blir det inte jätte lång resa till Märdgården då. Ja, I... nej, Jesus, Jesus kristendomen är ju lite, vad heter det? Knäpp. På den punkten. Vampyr, vampyr slash som det beartade. Ja. Väldigt ockult sådär, man börjar kunna vara lite... Det. Ja, precis. Ja, men då rundar vi av då, helt enkelt. <här> ja. Ja, kära kollega. <här> Så, Så hörs vi igenom Nästa igen vecka, vecka blir det någonting annat. Det blir det. Helt enkelt. Ja, adjö. Adjö.